I morse kom de första svenska omkomna hem. Hjälpen börjar nå fram till Aceh-provinsen. Och tillbaka på jobbet efter mardrömmen i Thailand. God kväll. Klockan 12 idag stod Sverige och Europa stilla. Under 3 tysta minuter hedrades offren för katastrofen i Asien. 3 tysta minuter för offren efter naturkatastrofen i Asien började med en minnesceremoni i Rosenbad, Stockholm, med samtliga partiledare närvarande. Klockan 12 tystnade sedan Sverige och stora delar av Europa. På torg, tågstationer och arbetsplatser över hela landet stannade tiden. I hela Europa stannade människor upp för att i 3 minuter hedra de omkomna. I natt landade försvarets Herculesplan med de första svenska offren för naturkatastrofen i Asien. 6 kistor svepta i svenska flaggan bars ut ur planet en efter en av medlemmar ur hemvärnet. Ett 30-tal anhöriga fanns på plats för att tillsammans med kungafamiljen, statsministern, riksdagens talman och ärkebiskopen hedra och ta ett sista farväl av de 6 omkomna svenskarna. Fortfarande saknas ett stort antal svenskar, många av dem barn. Men listorna över saknade förblir hemliga, trots att kritiker menar att det kan göra det svårare för krisgrupper runt om i landet att möta behoven. Trots att det nu gått nästan 1,5 vecka sedan katastrofen är det fortfarande oklart hur många svenskar som saknas. Utrikesdepartementet har överlämnat ansvaret för listan över saknade till Rikspolisstyrelsen och vid en presskonferens idag meddelade polisen att namnen även fortsättningsvis hålls hemliga eftersom de drabbade enligt polisen kan lida men av en publicering. Ja, det här är ju personer som befinner sig i kris och på olika sätt har kanske behov av att vara skyddade och kunna få lösa sina problem i enrum eller direkt i kontakt med folk som kan hjälpa dem och inte och för vilka offentlighetens ljus kan vara ett stort men. I övriga nordiska länder har namnlistorna publicerats, vilket lett till att antalet saknade snabbt kunnat skrivas ner eftersom många överlevande inte vetat om att de fortfarande funnits med på listorna. Även om man skulle kunna tycka det på det sättet så anser vi att vi med vanliga polismetoder kan lösa de här problemen framöver och det är på det sättet vi jobbar nu. Av de 702 personer som är bekräftat saknade är 400 män, 302 kvinnor. Som befarat är också många barn, 28 stycken är under 5 år, 105 mellan 5 och 20 år. Majoriteten av de saknade är dock över 50 år. Men till listan över saknade ska också läggas de drygt 1200 personer som det fortfarande saknas säkra uppgifter om. Och det totala antalet saknade är därför fortfarande drygt 1900. Enligt polisen kommer listor över saknade först på fredag att distribueras till kommunerna. Men på krisorganisationerna ute i landet menar många att det är för sent för att på bästa sätt möta behoven på måndag när till exempel skolorna öppnar igen. Det har varit en stor fördel för oss om vi hade fått de här listorna
med individuppgifter på ett tidigt stadium. Det är det enda jag kan säga. Vad hade ni gjort annorlunda om ni redan idag hade haft listor på enskilda individer? Det som har varit skillnaden kanske är ju punktinsatserna i de klasser, de dagisgrupper som är drabbade i första hand. Saknade svenskar ska kunna dödförklaras snabbare än vad som är möjligt idag. Regeringen föreslår att väntetiden ska kortas till 2 månader. Många av offren för katastrofen kommer sannolikt aldrig att återfinnas. Med dagens lagstiftning skulle de anhöriga då få vänta åtminstone 2, kanske hela 10 år innan en person kan dödförklaras. Det innebär ju att en person blir dödförklarad att det kan betyda sig vid pension, vid arv och flera andra saker. Och då är det inte rimligt att man ska behöva vänta så länge. Regeringen kommer därför någon gång nästa månad att föreslå att anhöriga ska kunna ansöka om dödförklaring redan efter 2 månader om det finns synnerliga skäl. Justitieministern hoppas sedan att lagen kan träda i kraft den 1 april. Om man kortar tiden för dödförklaring, finns det inte en risk att man dödförklarar någon som faktiskt lever? Ja, det är det som man till varje pris vill undvika, men det här ska vara vid synnerliga skäl och det ska vara just i sådana situationer där man är i princip 100% säkra. Och det här är undantagsregler. Huvudregeln är ju fortfarande att det ska vara 10 år i situationer och sen då betydligt kortare. Men i vissa när det är synnerliga skäl, då vill vi att det ska kunna vara 2 månader. Idag blev det klart att det ska tillsättas en oberoende kommission som ska granska hur regeringen agerat i samband med katastrofen i Asien. Men partierna är oense om vem som ska leda kommissionen eftersom det är just regeringens sena uppvaknande som ifrågasätts. När fick du först larm om den här katastrofen? Ja, det tror jag att jag fick i söndags morse när jag såg på Sky. Och när gick det upp för dig hur stor katastrofen var? Ja, för Sveriges del så kommer det sent söndag kväll. Du gick på teater annandagens kväll samtidigt som många chockade svenskar levde i stor ovisshet i den här katastrofen. Hur ser du på dig då? Det ångrar jag. Det var först under natten till måndagen som jag fick klart för mig omfattningen av katastrofen. Och på måndag så är vi igång och jobbar. Men Sveriges ambassadör i Bangkok, Jonas Hafström, larmade redan söndag eftermiddag om katastrofen som drabbat de mest populära turistorterna på Thailands västkust. Men fick du del av det här ambassadörens fax från området redan på söndagen? Nej, det fick jag inte. Statsministern har unikt mycket makt i Sverige och denna makt måste användas. Och det viktiga är då att trycka på knappar väldigt snabbt när det blir akuta krisförlopp. Någon måste ställas till ansvar för att det kommer igång väldigt sent. Och jag tycker också att man måste fundera över hur ska arbetet i regeringskansliet organiseras? Jag vill inte döma ännu, men det kan komma i ett läge där vi får anledning att kritisera. Men det ska ju den här kommissionen då utreda hur saker och ting har gått till, vilka beslut som har fattats och vilka eventuella fel som har begåtts. Jag tycker att det är allvarligt att det tog så lång tid för regeringen att handla. Samtliga partier är nu överens om att en oberoende kommission ska granska regeringens och myndigheters agerande efter jordbävningskatastrofen. Jämföra med andra länders agerande och föreslå vilka förändringar som behöver göras för att Sverige ska få en fungerande krisberedskap. Kommissionen ska bestå av 3-5 personer, men där går meningarna isär om vilka som är lämpliga. Jag tycker att Anders Milton kan leda kommissionen som var den första som utsågs att följa det här analysarbetet. Men sen kan flera ingå och framförallt så behövs det flera som inte är så förknippade med etablissemanget som både Carl Bildt och Ingvar Carlsson. De borgerliga föreslår ju Carl Bildt och Ingvar Carlsson. Ja, jag är mer tveksam till det, ärligt talat. Carl Bildt och Ingvar Carlsson är en bra duo med djupa erfarenhet i svenskt liv och dessutom med stora möjligheter att bedöma vad varje part har haft för befogenhet och möjlighet att agera. Men hur ska svenska folket vara säkra på att verkligen regeringens agerande under de här dagarna granskas? Genom att den här kommittén får en sådan sammansättning att den består av personer som är höjd över varje misstanke att ha några särskilda kopplingar till vare sig regeringen eller till någon annan utav de som ska studeras i den här svåra och mödosamma processen som ligger framför kommittén. På onsdag i nästa vecka fortsätter partiledaröverläggningarna.